Tja! Idag hade jag tänkt prova nya sommarvarianten av Red Bull. Så det är alltså vattenmelonsmak. Inga konstigheter. Vatten, socker, glukos, syra, taurin, tjosan hejsan. 32 milligram koffein per 100 milliliter. Och energimässigt ligger han på 45 kalorier per 100 ml. Så att det är vanliga sockrade varianten. Jag antar väl att de kommer släppa en osockrad variant förhoppningsvis. Det var rätt så snygg burk. Han är liksom matt finish. Eller? Han luktar vattenmelonstuggummi skulle jag vilja säga. Tydlig smak av vattenmelon. Jag tycker han går åt typ vattenmelons godisaktig smak. Men fortfarande riktigt uppfräschande. Jag förstår varför de kallar han för Summer Edition. Summer Edition. Skaplig syra som kommer efter vattenmelonsmaken, men jag tycker att den är god. Men som vanligt så är det ju, Red Bull är inte så jätteprisvärt för de få dropparna man får. Jag föredrar Monster då och ja, Rockstar då, för att de har väldigt bra, man får mycket för pengarna så att säga. Men den var god. Han smakar som de här små vattenmelonsgodisarna som är sockrade på ytan. När de är färska och goda så ungefär så smakar han. Så att bra smak. Jag rekommenderar att ni köper den och provar den själva. Och tills nästa gång. Ha det bra.